nationella spel, vi kan kalla det för SM, för att det säger alla, alltså svensk mästerskap. Det blir nytt rekord med antal deltagande lag i Sverige någonsin för den här målgruppen och spela tillsammans i en cup då. Så att det var riktigt skoj. Partnersna är dödviktiga för oss, för det gör att vi kan överleva och känna en trygghet för alla. Vi är ju 500 medlemmar i föreningen och vi har klubblokal, vi har anställt, vi har massa tränare och verksamhet och allt som ska rulla runt. Så vi är så oerhört tacksamma för det att de här firmorna har valt att samarbeta med oss. Ja, det är vi jätteglada för och det känns väldigt bra. Dessutom känns det väldigt bra att man delar mycket av värderingar och synsätt. Vi kan gå hand i hand så att säga, i så många frågor vad det gäller hur man uppträder som människor med varandra, hur man växer i grupp, att man stöttar och hjälper varandra och så vidare. Så att, det känns väldigt bra.